Exakt. Egentligen heter han Urban Blitz. Nej, vi ska försöka oss på en gammal stänkare med Doctors of Madness. Jag vet inte fan hur det går, men vi gör ett försök. En låt som heter Waiting. Vi får väl se hur fort den går. Ibland går det jättefort, ibland inte. Andreas orkar så går den inte så fort.